Nu är det dags för del 2 av vårt lilla Ölandsäventyr i det finfina sensommarvädret. Hur blött är det egentligen på Möckelmossen på Stora Alvaret? Har du gått vilse? Har Åsa lyckats gå vilse ute på Stora Alvaret? Följ med oss så får ni se hur det går. Men det går nog. I den förra filmen besökte vi ju Gråborg och promenerade runt i Borgsby. Men nu ställdes vi inför den klassiska frågan, var ska vi stå i natt? Eftersom man inte får övernatta med husbil i Borgsby så beger vi oss ner mot södra Öland och Möckelmossen för att försöka hitta någon bra plats och stå där. Om man är riktigt uppmärksam när man kör förbi Skogsby och Ölands folkhögskola så kan man på sin högra sida se någonting som vid första anblicken ser ut som en runsten. Men kikar man närmare så är den väl lite för modern för det och det är ju ett minnesmärke från 1914. Det var första gången ett flygplan landade på Öland på ängen här bakom. Märkte ni vad som hände med landskapet nu? På min vänstra sida så är det betydligt kargare och det är början på Stora Alvaret som brer ut sig här. Medan jag på min högra sida fortfarande har väldigt bördiga marker. Och det här Stora Alvaret det är en femtedel av Ölands totala yta. 37 kilometer långt och 15 kilometer brett. Och där har både Åsa och jag vandrat både kors och tvärs i alla möjliga årstider. Nu kör vi rakt in i ett av Sveriges 15 världsarv och det är södra Ölands odlingslandskap. Det har brukats sedan stenåldern och här finns typiska radbyar där man inte har skiftat marken utan de ligger i smala band neråt kusten. Vid Resmo svängde vi av ut mot Alvaret från kusten. Och nu blir det ju kalt på riktigt och här ser man ju tydligt Alvarmarken. Det är tunt jordlager och det blir färre och färre träd och till slut bara gräs och buskar. Och man kommer till och med att se kalkstenen i dagen.
Nu har vi kommit en bra bit ut på Alvaret och då får man lite samma känsla som ute på sjön. Man kan vrida sig runt 360 grader och se horisonten på alla håll. Det är så platt. Nu är vi framme vid parkeringen vid Möckelmossen. Den ligger ungefär mitt ute på Stora Alvaret. Och där finns en plattform för fågelskådning om man går en bit ut på Alvaret norrut där. Den här plana och fina parkeringsytan kan man ju tro att den skulle vara anlagd av människor, men det är den inte. Det är helt enkelt kalkstenen som är i dagen här som vi parkerar på. Hej! Hej! Vad gör du för någonting? Det är snart mat. Åh, vad gött. Det är lite råris. Och sedan så är det falukorv. Och lite sallad och lite tomater och lite spenat och så. Det är en ny specialare det här tycker jag, känner på doften. Ja, det blir smarrigt. Och så blir det lite krydda. Och lite kokosmjölk. Det är kvällsmaten idag. Här ute på Alvaret. Ja. Du är hungrig? Jag är ganska hungrig nu när jag känner doften här. Ja, det blir gott. Ja. Nu är det dags att krypa till kojs i våran jättesköna sovalkov. Jag sover så gott i den och nu ska vi samla krafter till vandringen på Alvaret nästa dag. Det är söndag morgon. Klockan är 6. Då är vi på Alvaret vid Möckelmossen. Tre timmar senare så har även jag masat mig upp ur sovalkoven och avnjutit en rejäl och långsam söndagsfrukost. Det kan man behöva innan man ger sig ut på en allvarsvandring. Får man nog akta så man inte snubblar. Ja. Massa komocker. Ja, nu
Rätt mycket kor här ute. Ja, jag har inte sett någon ko än. Vi får se. Nu ska vi gå till en cache som jag har sparat för att det var så blött när vi var här sist. Men vi undrar ju om det är någon utav er som är geocacher och hur ni brukar göra när det är liksom vad heter det? Vad var det jag skulle fråga? Det vet inte jag. Du får fråga vad du vill. Så jag funderar på om det är någon utav er som geocachar och om ni har varit här på samma ställe och om ni då var här på vintern och era strapatser då. Det är ingen som har varit. Nu uteslöt du i stort sett alla. Det är bara vi som har varit där på vintern. Nej. Och gått i vattnet. Nej, det tror jag inte väl. Är det någon som har varit? Det är nog fler som är lika tokiga som vi. Nej, Förra gången vi var här då var det is. Och det var risk för plurning verkligen. Ja, det gick inte att gå på isen utan jag fick ju gå längs muren va? Ja, och sen ut i vattnet och trampa genom isen och det var precis hur stövlarna räckte. Ja. Ja, men jag kom igenom. Ja. Nej, jag tror inte det är någon som är lika galna som vi. Nej, det tror inte jag heller. Kan det vara möjligt ens? Ja. Men nu är det sommar. Nu är det sommar och skönt. Ja. Så nu ska den bli loggad. Har vi bestämt. Men här det är bara jag en... som har den kvar. Ja, ja. Här är en lång spång. Ja. Så här behöver man inte bekymra sig om det är för tidigt på våren och på vintern och sådär på hösten. Då kan det ju vara vatten här så det går inte att gå. Ja. Det är som en lång brygga ut i naturen. Nu har vi kommit en bra bit ut på spången här. Ja. Vi är ju på väg till det är som en stor plattform här ute där man kan stå och fågelskåda. Ja. Och på väg, man kan ju säga så här att här kan man ju faktiskt ha rullstol. Ja. För att det är ju en spång som gör att man kan rulla fram på den. Och det finns ju också soffor ifall att man har lite svårt att gå långt. Så kan man sätta sig på dem på vägen här. Ja, vi ser den bakom oss där nu. Ja. Så det här kan ju alla besöka. Det är tillgänglighetsanpassat på alla sätt. Ja, det gillar vi. Det gör vi. Ja. Ja, nu är det 286 meter så härifrån är det lite närmare i alla fall. Ja, men då går vi åt fel håll. Då ligger ju cachen där ute. Ja, det tror jag med. Så någonstans måste vi ju vika av. Ja. Det blir ju de här tuvorna då, Bengt. Det var kallare än vad jag trodde. Ja. Jag trodde att det var linne och shorts. Oändligt lång och oändligt rak stenmur. Ja, där är de ju på avstånd. På andra sidan muren. Ja, det känns tryggt. Tycker jag. Är det okej att ha kossorna där? Nej, det tycker jag inte. Inte helt okej. Nej, jag försöker inte titta på det. Lite nära tycker jag. Det är skönt att det är en stenmur emellan ifall de börjar springa. Stenmur och elstängsel. Ja, det är med. Ja. Ja. Tack så mycket. Ja. Det tänkte jag inte ens på. Men nu borde vi ju se, ja där ser vi ju öppet vatten där borta, men det är väldigt långt bort. Ja. Det är inte mycket vatten. Nej. Det är ju också tillgänglighetsanpassat. Här kommer man också upp med rullstol Ja, eller rullator faktiskt. och svaga knän. Och, Jaha. Det är ja, gjort för alla sorter ju här. visst är det så. Ja. Kanske inte så mycket för barn. Här kan man sitta och titta på kon. Vad skön den var. Varm. Solvarm, morgonsolvarm. Verkligen. Men här är inte mycket vatten nu. Man ser ju vattnet långt där borta.
Där är ju öppet vatten nu. Men här framme är ju ingenting. Nej, jag har för mig att det var vatten överallt. Ja, att man står nästan som i vatten på plattformen, att det är vatten fram hit. Ja. Där man ser ju där ute på det grå var det ju vatten. Ja. Så olika det kan vara. Olika årstider. Ja. Här var ju skönt. Och kossorna håller sig på avstånd och ser fredliga ut, hör du. Ja, men här har vi ju en fin morgon. Mm. Ja, här var ju inte skönt. Det är fina soffor här, de är alldeles nymålade. Mm. Stabila saker som kommer att hålla. Ja. Mycket för fågelskådare här. Ja, det var ju mycket folk på parkeringen nu och tubkikare och hela kittet. Mm. Är det någon av er som tittar som är fågelskådare också, så kommentera gärna. Berätta om ni har varit på Öland och fågelskådat någonting. Aha. Det kom ju några tidigt på morgonen här och ställde sig på parkeringen. Jättetidigt, då var inte jag vaken. Nej. Står du och filmar dina kossor? Ja, gjorde jag faktiskt. Jag gjorde det. Nu är jag påkommen. Ja, nu Ska jag ha dem och filmen och använda som terapi? Ja. KBT-terapi. Ja, det blir det verkligen. Se om vi kan se var vi kommer ifrån. Det är en bit. Jag undrar hur lång den här stenmuren är du? Hur lång? Ja, den går ända bort till Resmo kanske. Jaha. Ja. Där är ju faktiskt en liten led. Du ser ett röse där med vitt på. Ska vi gå på den då? Ja, det kan vi göra. Kanske det som är tanken. Kan ju vara så. Ja. Vad är de här röserna? Vad är liksom tanken med dem? Ja, men det är om de har lagt upp en sån här liten led som man kan gå. Du ska hitta runt. Ja, det signalerar att det är en led. Ja, jag tänker det. Ja. Ja. Då kan man ta sikte på nästa. Ja. Ja. Precis, då är det ju klokt. Fast det är inte säkert att den leden leder till cachen, för den ligger ju bara i de här testfälts cementlocken. Ja, just det. Och jag har min lilla penna med mig. Ja, det är nu man inte vill upptäcka att man har Glömt pennan. glömt pennan. Så ser det ju ut. Kan det vara för datum idag? 7/9. Och det är bara jag, det är inte du, va? Ja, jag har loggat den här förut. Så blir det då. Mm. Och här var det för mycket vatten, som sagt sist. Ja, Det gick inte att komma fram. nej. Så kan det vara ibland, då får man göra det en annan gång. Så man inte gör sig illa. Har du gått vilse? Va? Har du gått vilse? Ja, det är lite tovigt. Ja. Men det går nog. Så hon försvann rakt ut i terrängen. Jag gick tillbaka till den här spången och går den lätta vägen tillbaka till husbilen. Och se om hon kommer före mig. När hon tog genväg genom den här turiga terrängen. Ja, nu ser jag henne där borta.
Svalt och skönt här inne. Ja, det blev ju jättevarmt på slutet där. Ja. Ja, Nu är vi här. nu har vi varit ute på en allvarstur. Kort men naggande god. Väldigt torrt. Väldigt bra. Vi har varit med om otroligt mycket blötare i stövlar. Ja. Ja. Just här ju också. Då hade man inte kunnat gå där du gick, för då hade man fått hoppa på Tuvorna. grästuv och så är Ja. det vatten i övrigt. Jag minns hur det såg ut. Ja, Och hur det kändes under fötterna liksom. ja, och så halkar man ner mellan två tuvor. Mm. Och så blir man blöt. Ja, det här var riktigt behagligt. Ja. Högsommarvärme får vi säga. Ja, det är det. Mm. Ja, tänk vilka fina dagar det kan vara i början av september. Men nu var den här helgen slut och det var dags att börja åka hemåt. Och ni som har gillat det ni har sett kan ju gärna sätta en tumme upp på den här filmen. Och som ni vet, kommentera gärna, det tycker vi är jättekul och vi svarar. Prenumererar ni inte redan på kanalen så passa på att göra det. Det hjälper oss jättemycket, vi blir jätteglada för det. För er som vill hänga kvar en stund till så har vi skapat lite bonusmaterial. Dels i form av en inte helt rumsren diskussion och sen en färd över Ölandsbron. Nu filmar vi. Ja, nu filmar vi och vi får vara försiktiga med vad vi säger för nu är vi mickade också. Ja. Frågan är, har vi noise cancelling? Jag kikar. Nu har vi ju lärt oss detta hur det fungerar. Ja, det vet vi ju. Vi har ju försökt att sätta på det när vi kör, för vi kommer ju på det när vi kör. Och så tittar man, jo men det är på. Och så tittar du, nej den är inte på. Och så Nej. tittar jag, ja men jag har ju satt på den. Och då är din avstängd. Ja det är ju jättekonstigt, så jag sätter på och du stänger av. Ja. Och så har vi hållit på och nu har vi kommit på att om en sätter på, då är den påsatt. Det lät ju inte som barnvänligt program det här. Så min är påsatt nu. Ja. Ja.